Live. Nu ska vi se, jag hoppas att vi är där. Jag ska bara, yes box, happening now. Vi kan ju vänta lite några minuter här medan folk börjar samlas. Jag tänkte först bara säga en gång, Conny, grattis på bröllopsdagen. Den inbitne ungkarlen är nu. Jo, ja men jag ser den hela. Det kommer. Refresh. Okej. Så vi får vänta lite. Jag ska bara klicka. Nej, fudge. Add to stream. Tänk. Så. Hej alla barn. Nu är det barnprogram. Nej, men Ole Damgård heter jag och jag har med mig min väldigt goda vän Conny Andersson, Apache Tracker. Och idag ska vi hålla på och pilla lite i någonting som man egentligen inte får, ska eller bör, påstår de. Vi ska titta på ett fall som har hänt väldigt nyligen som är igång och påverkar Sveriges historia på olika sätt och vis, bland annat vad gäller yttrandefrihet och olika, ja, vad ska man säga, söndra och härska tekniker som eventuellt ligger i bakgrunden, som eventuellt är där och hjälper till att få igång invandrarfientlighet och andra saker. Eftersom det här är ett ganska kontroversiellt ämne och ett ganska kontroversiellt, en väldigt kontroversiell person. Så det jag pratar om först av allt, välkommen Conny och väldigt kul att ha dig med igen här. Tack Olle, jättekul att få vara med. Så först av allt så skulle jag vilja på förhand be om ursäkt om det är så att jag eller Conny pekar på saker som är oriktiga i det här fallet. Det är absolut inte vår avsikt att uppröra anhöriga och så vidare. Men i vissa lägen som handlar om nationen Sverige och det som händer där, så om det uppstår frågetecken så måste någon våga ta sig en titt på det. Åtminstone börja kolla lite. Och jag vill påstå att runt det här påstådda olycksfallet så är det väldigt mycket konstiga grejer runt olycksplatsen och så vidare. Och eftersom Conny är gammal polis med drygt 20-25 år i tjänst och som har en väldigt bra näsa, spårnäsa för saker som är korrekta eller inkorrekta. Här handlar det om inte att försöka bevisa någonting utan att analysera och sniffa oss fram på den här olycksplatsen som en spårhund för att se vad är det egentligen som visas för oss här. Så att än en gång, jag vill absolut påpeka att det här är inte meningen om att peka ut någon eller att såra någon. Men helt klart att ifrågasätta vissa detaljer här. Så jag hoppas att ni som ser det här, att ni kan ha en open mind och inte döma ut oss på raken direkt, utan lyssna, se själva och så tillsammans kanske så kan vi komma fram till vad som egentligen inträffade och vad som egentligen är igång i det här avlånga landet. För det är samtidigt så här, Conny, att du och jag har ju varit igång och exponerat andra av de här sakerna tidigare, vissa operationer. Och just det här datumet som vi börjar närma oss är den 23-24 oktober, där 2019 var det en gigantiskt stor operation planerad som var kopplad ihop med Event 201. Och där jag vill påstå att jag var del i att stoppa en väldigt stor operation där covid var en del av det här. Nu stoppades det och istället så blev det en mjukare variant som har inträffat i världen som går under namnet corona. Men sen i oktober också förra året så var du och jag, vi träffades och tack och lov så började vi se spåren av att herregud, nu är de igång här. Och jag tror att det var någonting, om jag har blivit informerad rätt, som gick under kodnamn Operation Cold, som också var planerat att slå till väldigt, väldigt hårt mot Stockholm. 6 november, de älskar ju de här datumen, historiska datumen, när man återupprepar historiska händelser och så vidare. Så vad jag skulle vilja göra är att bara lite snabbt gå igenom den officiella storyn. Den officiella storyn är att en konstnär som heter Lars Vilks, 75 år gammal, har levt med livvakter sedan 2007
i samband med att han ritade några karikatyrteckningar som han ville, de blev publicerade av en liten tidning som hette Närkes Allehanda, Närkes Allehanda har jag för mig. Och det här skapade enorma reaktioner globalt i olika arabländer, i olika muslimska länder där man tog väldigt illa vid sig av hans karikatyr. Nu är det så att Lars Vilks var absolut inte den första som startade det här, utan det här var nästan återvinning av samma tema. För den första, så vitt jag vet, var en dansk tidning som hette Jyllandsposten som 2004 redan gick ut och gjorde olika karikatyrer av Muhammad och så, och det skapade, eller så var det media som eldade upp en stämning globalt, alltså mellan olika länder, som skapade enorma reaktioner runt hela världen. Några få teckningar och boom. Och sen efter att Lars Vilks släppte den här, jag ska visa teckningen sen, den är så ful så det finns inte alltså, att någon ens kan ta det på allvar, det är bara en skiss. Men i alla fall, sen 2010 så påstod den så kallade självmordsbombaren i Stockholm att en av anledningarna att han sprängde sig själv i luften av misstag, men att han ville attackera Sverige som nation, var just de här teckningarna. Sen kom Charlie Hebdo januari 2015, där exakt samma tema, en tidning som kallade Charlie Hebdo, gjorde teckningar, karikatyrteckningar av Muhammad. Och det här då gjorde att man påstod att två bröder, muslimska, palestinska bröder, blev så arga att de tog sig in på den här tidningsredaktionen och sköt ihjäl allihopa. Men nu var det så att jag i samband med det här hittade ledtrådar som tydde på efterföljande operationer. Det var också så att jag blev kontaktad av en insider som förklarade att han hade följt mig under en del år och sa att det jag ser, du sköter det väldigt bra, men du missar ledtrådarna som läggs ut i brottsmaterialet, i det brottstekniska materialet. Och då hade jag ingen som helst aning om vad det var han sa. Men han sa, den här anonyma källan sa, att de som ligger bakom de här operationerna, när det är så kallade false flag operations, lägger avsiktligt in dolda ledtrådar i det brottstekniska materialet. För att det beror på att de är, som han informerade mig om, väldigt rädda för den så kallade lagen, karmalagen. Att det du gör kommer tillbaks. Som du så ska du skörda, som du bäddar får du ligga och så vidare. Och som de upplever och uppfattar den här lagen, så om de visar oss, även i väldigt liksom fördolt och så vidare, vad de tänker göra, och vi inte ser det, och vi indirekt samtycker genom att inte reagera, då hamnar den dåliga karman på våra axlar, inte deras. Och som han sa, om de visar och vi inte reagerar, indirekt samtycke till det, och de lyckas med en sån här operation, så inte nog med att det tar bort den dåliga karma från deras axlar, det bidrar till och med bra karma för deras del. Så förklarade han för mig. Och jag tyckte det där låter ju helt galet. Men det var i samband med en påstådd attack innan Charlie Hebdo och sen Charlie Hebdo, som gjorde att jag hittade ledtrådar om en uppkommande terrorattack, eller en kommande terrorattack i Köpenhamn. Och det var första gången någonsin som jag gick ut offentligt och tog risken att se ut som en fullständig idiot. Men sa, om det jag har hittat stämmer, då är det där. Och nu inträffade det jag påstod, platsen och datumet. Ingenting hände just den dagen, men exakt en månad senare, exakt på timmen, samma på plats, alltihop, boom, då hände den så kallade kruttunnan, massskjutningen i Köpenhamn, där Lars Vilks var en av huvudpersonerna. Så jag skulle vilja göra så här, om det är okej med dig Conny, att jag visar en liten PowerPoint som jag lite snabbt går igenom. Och så när vi kommer fram till Lars Vilksvall, så skulle jag vara väldigt tacksam om du vill, med din erfarenhet som polis, som spårare, att du hjälper mig att bara helt i kallt analysera, vad är det du ser? Vad är det som stämmer? Är det något som inte stämmer? Och så får vi se om vi eventuellt kan lyfta det här lite till en annan nivå. Mm. Känns det okej? Okay? Det känns bra. Okej. Okay. Så då vill jag bara göra så här. Om du är snäll och säger till när du ser min skärm. Ja, jag ser din skärm.
Du gör det nu? Ja, det gör jag. Okej, okay. Boom. Okej, okay, så det jag förklarar om med sådana här false flag operations är det är en gammal skapelse som kallas problem, reaktion, lösning. Där de få som sitter vid makten skapar i hemlighet problem som gör att för att få en reaktion från befolkningen och den de är alltid ute efter är att folk blir skräckslagna. Och så att vi, den vanliga personen på gatan, vänder oss till dem som vi tror är där för att skydda oss och säger snälla rädda oss för det här är för otäckt. Där de då säger att enda chansen vi kan hjälpa i den här situationen är och inkommer deras lösning. Och lösningen om man tittar historiskt sett är alltid densamma. Det är samma. Och det är mer och mer kontroll, mer och mer frihetsberövande, mer och mer att vi blir inlåsta samtidigt som vi får betala för vårt eget slaveri. Och det här är den ledtråden jag hittade vad gällde just det här som gjorde att jag kunde förutspå både Köpenhamn-attacken och sen en attack i Florens också. Ett väldigt, väldigt konstigt Twitter-meddelande som skickades runt som först pekade ut Dublin, Israel now, Dublin next. Där var en attack. Sen kom Israel now, Paris next. Sen där kom Charlie Hebdo. Och sen står det Israel now, Denmark next. Där var kruttunnan och Israel now, Italy next. Det var en attack planerad runt statyn i Florence. Så det var tack vare den här som gjorde att jag för första gången började få upp en känsla för att kan det verkligen stämma det den här personen sa? Och sen ju mer jag tittade på Charlie Hebdo så jag har gjort närmare 1000 intervjuer och många av de här fallen har jag gått in i extrem detalj och pekat ut de här olika grejerna som inte stämmer. Och Charlie Hebdo var en sån massiv operation enligt min åsikt. Och den här polismannen som sköts, han lever fortfarande. Han betalar 666 000 för sin insatsdollar. Han är Israel Mossad-agent och har levt i Buenos Aires under många år. Åtminstone Buenos Aires ett tag. Sen vet jag inte om han har flyttat, men i alla fall. Här var också i Danmark där jag den dagen när jag trodde att det skulle hända, då bad jag folk i Danmark, är det någon form av övningsdrill, en sån här skyddsövning, säkerhetsövning i Danmark runt den här platsen som jag pratade om? För i så fall så är det väldigt stor risk för att det kan vara del av förberedelserna för den här terrorattacken. Och det visade sig att det var en exakt det som jag pekade ut. Och det var det här som hjälpte till också med att jag gick ut och lyckades pricka in den här direkt. Några dagar innan attacken så var det en speciell tidning som gick ut med den här rubriken. Väldigt märkligt alltså. Det är mycket satanistiskt runt om här också. Och sen så hände den här skjutningen då dels utanför synagogen i Köpenhamn. Och bland annat, det är konstiga grejer i många av de här operationerna så är det som att det går tillbaka till andra världskriget, avslutningen av andra världskriget, vissa historiska datum och också historiska händelser som ofta är kopplade till olika delar som har med den judiska befolkningen att göra. Varför kan man fråga sig, men det är väldigt många av de här. Och i Danmark just i samband med de här skjutningarna så åkte det runt speciella vita bussar med texten evakuering på och plockade upp folk då som hade ingått i de här operationerna. Och senare så var det efter att det var en attack i Paris så var det exakt likadana bussar som åkte runt där. Och där är det ju tankarna går ju lite till Raoul Wallenbergs vita bussar där det har kommit fram mer och mer frågetecken kring vad som egentligen inträffade. Och sen runt Charlie Hebdo, det var där faktiskt som jag första gången började titta lite mer på Lars Vilks, för han dök upp därifrån, han blev intervjuad av internationell media runt de här. Och flera andra av de här personerna som ingick i som nära medverkarna skulle jag vilja påstå i Charlie Hebdo som framträdde i media, som gjorde intervjuer, som var med i tv-studios och så vidare. De dyker upp igen i kruttunnan igen i Danmark. Det är samma personer som mer eller mindre dyker upp. Här har vi den här Stockholmsbombaren, den här påstådda Stockholmsbombaren. Som det, där är också att det fallet och
den så kallade lastbilsattacken i Stockholm. Det är exakt samma kvarter i Stockholm, samma gator, samma byggnader som involverar också nära till Palmemordet. Så i alla fall, här har vi Lars Vilks, 75 år. Och han blev bland annat känd för sina så kallade konstverk. Alltså jag vet inte om det här är konst eller inte, men ja, man behöver ju inte vara speciellt skicklig för att snickra ihop sådana här grejer. Men det skapade stora rubriker och det fick hans namn på tapeten. Och här är då den här, en av de här teckningarna som då skapade reaktioner i hela världen. Och man säger då också att, att det sattes hans, att man skickade ut ett kontrakt på hans huvud. Jag tror att Al-Qaida gick ut med att de skulle betala 100 000 dollar till den som lyckades mörda Lars Vilks här. Men nu börjar vi då komma till vad som hände den här dagen. Det är inte så länge sedan. Och där säger man då att Lars Vilks, tillsammans som har haft livvaktsskydd ända sedan 2007. Vilket jag vet inte om någon i Sveriges historia har det. Alltså för jag menar, kvinnor som är utsatta för otrolig misshandel och brutalt ditten och datten, de har inte livvakter. Många andra som verkligen är utsatta för fruktansvärda hot, så vitt jag vet, har inte livvakter. Men just Lars Vilks här har haft dubbla livvakter sedan 2007. Jag menar, det är en gigantisk kostnad. Och jag vet inte, Conny, känner du till andra så kallade hotade personer som har haft livvaktsskydd så länge? Nej, det är väldigt, väldigt sparsamt vilka som får livvaktsskydd överhuvudtaget. Och får de det så är det under kort tid. Och sen så försöker man ge dem ett skyddat boende, kanske en annan identitet. Och sen så, om det behövs, så ger man ju en livvakt från ett privat bolag som staten finansierar. Men det är också väldigt kort tid. Så det är väldigt extremt vilken kostnad Lars Vilks har fått för sitt skydd i det här läget. Men också, vore det inte så här att om ett hot utfärdades 2007, när sen saker och ting börjar lugna ner sig, dras inte det här livvaktsskyddet tillbaka? Borde inte det vanligtvis liksom dras tillbaka? Och sen om situationen blir akut igen, då aktiveras det igen? Absolut. Den här prövningen görs ju hela tiden kontinuerligt. Och visar sig att hotet har minskat, ja, då minskar man också säkerhetsskyddet. För det, som du säger, det är otroligt kostsamt och resurserna är ju väldigt begränsade. Vad tror du vi pratar om pengamässigt från 2007 till 2021? Oj, det kan jag inte ens fantisera om. Det måste vara fantastiska summor. Jag menar, heltidstjänster, det räcker inte bara med en livvakt, utan då har man flera livvakter som går omlott om varandra dygnet runt. Och sen har man ju byggt upp också, kanske hos skyddspersonen, vissa förstärkningar i hemmet till exempel. Det kan vara förstärkta fönster, dörrar, man har larmpaket, olika saker. Man har planer på hur man ska kunna göra det här på bästa möjliga sätt. Så det är en... Om man väl bestämt att en person är hotad och kanske har livvaktsskydd, så är det en stor apparat. Och det är heltidsanställda polis som ska sköta det här. Så om du skulle gissa på en summa? Oj, det måste handla om miljontals kronor. Ja, många miljoner, tror du inte det? Ja, under så lång absolut. Tid. Ja, absolut. Ja. Och om du jämför med hur polisens resurser annars, har de fått större resurser under de här åren eller har det skurits ner drastiskt? Ja, jag vet att Säpos livvaktsskydd har ju fått mycket större resurser för att skydda allt fler, även kommunala politiker som blir utsatta för våld och hot. Och sen så har man kompletterat Säpos livvaktsstyrka med lokala livvaktsstyrkor som är knuten till Säpo, men är egentligen till Säpo. Så Stockholm och Malmö, Göteborg, de har egna sådana här livvaktsstyrkor. Och Lars Vilks personskydd här, de var ju från Malmö, med lokal livvaktsstyrka då.
Okej. Okay. Vi ska återkomma till Malmö, för jag tycker Malmö är en intressant stad under de här åren, de senaste åren här. De har dykt upp väldigt, väldigt många gånger. Så i alla fall, man säger då att Lars Vilks hade varit och besökt Stina Dabrowska av alla personer, tv-producent och tv-kändis. Och bland annat för att överlämna en tavla. Och sen hade han varit på Moderna museet och filmat en video där han sitter i en simulator av en bilkrasch nästan med blåljus som i slow motion går i en spiralrörelse och vänder honom upp och ner. Alltså det ser nästan ut som en sån här, kallas det bromsbänk när man testar bilbälten och så, fast här är en ganska märklig video tycker jag. Men sen så då kommer de utanför Markaryd i Småland, och där är det, vägen som de kommer på är en motorväg som heter E4. Det är ju inte någon liten väg. Det är en stor, stor väg. Och den är gjord också för ganska hastig trafik. Men i mitten av de här, det är dubbla körbanor åt båda hållen. Så på den här motorvägen så har man vajerräcke. Kan du beskriva vad ska det här vajerräcket, som så vitt jag har kunnat se på olika när de har testat så vidare, är där för att skydda från att fordon kommer över och möter mötande trafik, inklusive större fordon också, ska inte kunna ta sig över. Stämmer det? Ja, absolut. De här vajerräckena är egentligen till för att fånga upp och bromsa den här trafiken från att komma över till motsatta körfält. De är uppspända, de här vajrarna, i flera lager, i flera led. Och de ska ju vika men fånga upp de här krafterna så att det blir som en gummisnodseffekt. Och det är det här som gör också att de är mer effektiva än stora betongblock och så vidare, eller hur? För att de minskar risken för att folk ska råka illa ut, men i och med att de bromsar ner hela händelseförloppet men gör att fordonen inte hamnar på fel sida. Ja, absolut. Jag är absolut ingen expert vad det gäller det här staketen, men utifrån min observation och vad jag sett, jag har varit med på många trafikolyckor i mitt tidigare jobb då, som polis, och sett hur det här verkar, så är det mer som att det är en form av en uppfångande, uppfångar kraften i fordonens framfart. Så det är en mjukare form av hinder än de här betong- och hårda järnstaketerna. Det som är ganska märkligt är ju att det här är ju på en raksträcka mer eller mindre. Det är inga skarpa kurvor. Det var inte blixthalka, det var inte regn. Det var mitt på eftermiddagen 3:30 ungefär. Mm. Och trots det så helt plötsligt den här livvaktsbilen som Lars Vilks åker med, och det var en följebil också. Ja, men tänk på den kostnaden. Inte nog med att han hade två livvakter med sig i bilen, men det var en följebil också med livvakter. Yeah. Jag menar, är det här ett vanligt beteende med dubbla bilar också? Alltså det är väldigt hög nivå av säkerhet de har, att de har två skyddsbilar. Och vad jag förstår, i Lars Vilks bil så satt ju två stycken operatörer som var i personskydd. Det är också väldigt ambitiöst. Så ja, jag är väldigt förvånad över den nivå de har på. Och jag är också förvånad att enligt vittnen så kör de väldigt fort. De körde väl 150-160 km i timmen enligt vissa vittnen då. Och kör man så där fort, så det enda man gör är att man utsätter sig själv och sin skyddsperson för större fara. För kör man av vägen, ja, då är man rökt. Man klarar inte såna här hastigheter. Så ska man skydda någon, då kör man långsamt och försiktigt. Men det är samtidigt här också, så vajerräcket har gått av på två olika ställen ser det ut som. Vi kommer till de bilderna lite senare här. Men man säger då att eventuellt är det en däckexplosion som har inträffat. Men så vitt jag vet så har de här bilarna skottsäkra däck. Det är ju en svag punkt på en bil annars. Ja, och precis. Så hur stor är chansen att ett sånt däck exploderar av naturliga skäl? För mig är väldigt märkligt alltså. Och så säger de att
Eventuellt så anledningen att den här bilen har liksom penetrerat det här vajerräcket är på grund av att den väger 4,5 ton. Mm. Att det är det, att den väger så mycket mer. Men 4,5 ton är ju ingenting om man jämför. En lätt lastbil är väl på 3,5 har jag för mig. Ja, så att, det är alltså många bilar som väger så. Alltså det jag reagerade först när det här kommer ut ur i medierna, så reagerar jag på att det är frontalkrock på en motorväg. Och när motorvägarna har separata färdriktningar så undrar jag mig hur kan det bli en olycka. Och det var någonting som också medierna framhärdade hela tiden, att det var olycka. Precis som det var i motsatsfall på Drottninggatan med så kallad terroristattacken. Då sa de direkt att det är en terroristattack. Mm. Hur kan man veta att det är en olycka? Hur kan man veta att det är en terroristattack i det andra fallet? Alltså varför är det så viktigt att benämna saker? De vet ju egentligen inget annat än att det är en kollision. Så det är mer korrekt ska man säga, det är en kollision mellan två fordon. Och sen får man undersöka syftet, alltså intentionen bakom det här. Och jag menar, den här personskyddsbilen, det är alltså ljust ute, det är bra sikt, det är torr vägbana. Och det är nästan rak väg och färdriktningar är separata. Och att risken, chansen att en sån här personskyddsbil kör av vägen med vältränade poliser som får väldigt avancerade körträning. De övar sladd, de övar prejning, de övar att med bilen forcera hinder. Och de övar ofta. Så det är skickligt utbildade poliser. Och det är inte vem som helst som får komma in och jobba för livvaktigt, utan det är en speciell säkerhetsklass också. Så första jag hörde på nyheterna och så blev jag direkt skeptisk. Jag finner det här väldigt osannolikt. Jag skulle vilja påpeka här bara innan vi går till nästa bild här. Titta på hur rak vägen är också. Det är ingen skarp kurva i närheten. Nej. Och jag skulle också vilja, om ni bara lägger märke till där siffran 4 är. Titta där, det är som en extra vägbana som jag kommer att peka ut lite senare. Där det är som en väg som går vid sidan av, som där man också skulle kunna frakta fordon fram och tillbaka. Eventuellt placera dem i form av en arrangerad olycka. Jag bara påpeka. Den tar slut exakt vid den platsen. Men ingen som helst skarp kurva överhuvudtaget. Men när man tittar på bilderna, det här är bilderna från då den påstådda olycksplatsen, så är ju det här en kurva alltså. Tycker jag. Nu är det så här att med en telelins, ju längre telelins den är, ju mer drar den ihop bilden. Vilket gör att avstånd kan förvrängas och så. Så det kan vara en förvrängning här. Men samtidigt, när man tittar på hur den här personen som står till höger, man ser armbågen. Det är inte så många bilar mellan den personen och de som står borta vid olycksplatsen. Så avståndet är inte speciellt långt. Och om du tittar också på mot den andra sidan vägen, så är det bara en kö. Man ser bara 4-5 bilar. Man ser inte mer. Och det här är E4 där det borde vara hur mycket trafik som helst. Mm. Nu kan det ju eventuellt vara så att man inte ser den. Men som sagt, där är egentligen en raksträcka mer eller mindre. Mm. Och här ser vi då, ja vad ser vi egentligen? Vi ser en massa rök och sen ser man inte mycket mer. Ser du någonting speciellt på den här bilden du skulle vilja omnämna? Nej, jag ser ju räddningsfordon, jag ser rök och så ser jag bakdelen på ett släp som har en riktning, ja, 40-50 grader ut höger mot vägrenen. Sen har du ju också, ser du, det är bromsspår eller däckspår på höger sida av vägbanan som vi ska återkomma till, men som vi ska återkomma till dem. Ja. Här är också, vad ser man egentligen? Mm. Alltså som jag förstår det, då är det alltså den här röda lastbilen som är rakt mitt i bilden som är den lastbilen som man har frontalkrockat med, sägs det. Yeah. Jag skulle också vilja påpeka att det här är E4. Det skulle vara hundratals bilar som kom till den här platsen. Varför finns det inga... Varför har inte folk filmat när de åkt förbi? Jag menar, folk tar kort på en hamburgare om de går på McDonald's och lägger upp på Facebook. Varför finns det ingenting annat än suddiga
bilder som är svårtolkade från den här olycksplatsen. Där det till på köpet är en skarp kurva. Jag bara öppnar för möjligheten att tänk att det här eventuellt inte ens är på rätt plats, utan att det finns andra vägar som ser identiska ut i Sverige där man skulle kunna arrangera en sån här grej och sen bara säga nej, det hände där borta. Om det nu är så att man skulle vilja iscensätta något. Alltså, vad visar de här bilderna? Ja. Inte är det mycket alltså. Nej, det är trasiga fordon som det ser ut. Ja, men du ser ju inga detaljer. Sen har vi den här BMW:n som står där med där de har fejlat ut numret. Och jag skulle vilja påstå att det fordonet tillhör, tror jag, ett ögonvittne som heter Korkis Norman, som har blivit intervjuad i många olika, på många olika kanaler, som jobbade för BMW. Och vi återkommer till honom lite senare. Men fortfarande, alltså vad visar de här bilderna? Vad ser du? Alltså det vi ser, det är ju bara en massa räddningsfordon och vi ser rök. Så vi behöver se mer detaljer för att kunna förstå egentligen vad det är. Problemet med många generella bilder, det är att det är lätt att börja anta. Och jag reagerar också väldigt mycket på de här pressbilderna. Hur krökt vägen är. Och jag blev väldigt förvånad själv när jag gick in på Eniro och tittade från en flygbild. Och såg ju nästan vägen helt rak ut. Så om det är medvetet eller omedvetet om de lägger ut det här, så är det ju väldigt stor skillnad egentligen mot verkligheten och deras kamerabilder från media. Men och Conny, om du tittar på den bilden till höger i trafiken från motsatt håll. Det är ju ingen som stoppar den trafiken. Det är ju inte polis som står där eller att de har dragit ut stalt ut varningstrianglar eller blinkande ljus eller någonting som stoppar den trafiken. Som jag ser det. Jag kan tänka mig att det var den efterföljande livvaktsbilen som kom först till platsen och ställde sig i vägen och stoppade. Men var det den? Ja, precis. Jag vet inte. Det står ju något civilt fordon med blåljus där på, här är sett den vänstra delen av den högra bilden. Ser det ut som ett livvaktsfordon? Det ser ut som en skåpbil lite, men den har ju blåljus där uppe helt säkert. Ja, precis. Svårt att bedöma på det här avståndet. Vad jag förstår så var det ju en Range Rover som var med, som var själva fordon som kraschade. Och om det efterföljande var en Range Rover också, det vet jag inte. Men det skulle kunna vara en Range Rover där. Jag håller inte med. Ja, eventuellt. Ja, det är svårt att se. Sen är det ju så här också att olyckan inträffade 3:30 på eftermiddagen. Och de säger att det var en olycka. Och trots det så har de liksom sån här undersökning fram till, jag tror det var 3:30 eller 3:30 på natten. Är det ett vanligt förfarande? På trafikolyckor försöker man ju få igång trafikflödet så fort som möjligt. Oftast så fotograferar man och sen säkrar man upp bevisning och sen så släpper man på trafiken så mycket som möjligt. Det är väldigt sällsynt att man har vägen avspärrad under lång tid för teknisk undersökning om det inte verkligen är av synlig vikt då. Ja, för det här är ju... Nej, men det är från 3:30 på eftermiddagen till 3:30 på morgonen nästan. Det är nästan 12 timmar av någonting som officiellt bara är en olycka. Om det kan bero på att de har svårt att få bort något fordon eller någonting liknande. Men det borde inte vara. Utan det här är ju... Alltså olyckor sker ju egentligen varje dag, hela tiden. Men utan ser man det här är som en synlig händelse och att man vill verkligen säkra upp spåren. Då förstår jag att man vill verkligen vara kvar och säkra alla spår som finns. Där ser du förresten en svart Range Rover med blåljusblink som har stoppat trafiken.
Men Conny, det här är enda bilden jag har hittat där det är någon form av eld, där man ser någon form av det de påstår har hänt. Mm. Där man ser en helt annan trafiksamling från motsvarande från andra hållet. Mm. Där du ser inte samma lastbilar parkerade efter den. Efter lastbilen. Det är inte, det var en DHL-bil och det var andra grejer. Den här bilen är helt annorlunda än de andra bilderna från den här olycksplatsen. Och det är också där enda stället man ser vad som påstås vara eld. Mm. Just det. Och om alltså det som är svart till vänster, längst till vänster i bilden, till vänster om lågorna. Det borde ju på något sätt vara delar av den här Range Roveren, tycker jag, som är då kraschad framför lastbilen eller ihoptryckt eller... Men vi kommer, när vi kommer tillbaks till olycksplatsen igen på andra bilder, så ska jag peka ut saker runt fälgarna och så vidare som jag tycker är lite... Ja. Här har vi igen, det här är ju avspärrat. Jag menar, nu sen säger de att de dirigerar om trafiken helt och hållet så att, att man lämnar den här planen. Men varför sån grej för en vanlig trafikolycka. Och här har vi igen, jag skulle vilja fråga dig Conny, titta på den här bilden. Titta på däckspåren och till vänster där, det här svarta. Och sen nere i diket har du vad som ser ut som, ja vad ser det ut som? Det känns ju som att de har bogserat bort själva lastbilen. Mm. Vad ser du här? Ja, jag ser ju den stora svarta fyrkanten ute i diket där. Antingen kan det vara dragfordonet eller så är det väl skyddsbilen där. Jag ser också de här fälgarna där borta som skulle kunna säga någonting om vilket fordon som har varit involverad i den här kraschen. De här spåren, bromsspåren, som är så starkt vinklade ut till vänster, det är ju omöjligt. Och när vi ser de här spåren ur en annan vinkel så är de ju på ett helt annat sätt relevanta. Så den här kameravinkeln gör att det blir jättekonstigt. Med en annan kameravinkel så blir de här spåren mycket lägre. De blir bara 45 grader. Här är ju nästan 90 grader på den här bilden. Men sen Conny, är inte det här vad man skulle vilja beskriva som en kurva? Är det här absolut en rak vägbana eller Nej. Är det en kurva? Nej, den här bilden är så felaktig. Tittar man då på översiktsbilden uppifrån så är den nästan helt rak. Ja. Så den här bilden blir helt förvriden. Och sen har du också att det här vajerräcket är dels förstört där borta där bromsspåren är, men det är också förstört längre upp till vänster där. Ser du det? Ja, där det också är, där det ser ut som att det har nästan varit en brand på själva vägbanan eller att man har släpat någonting brinnande över väg. Alltså... Exakt. Någon form av öppning har ju skapats där, och om det kan ju vara så att de har öppnat upp för brandkåren så kommer man komma in. Yes. Istället för att de ska behöva åka runt hela vägen så forcerar man kanske de här staketerna för att kunna göra sin räddningsarbete då. Så kan det vara. Ja, mycket bra förklaring. Det är verkligen för det här är helt ologiskt, men det du säger plötsligt blir ju logiskt. För det är också i den delen som är närmast branden, så den köper jag rakt av. Det är många gånger är svårt att veta om spåret gjordes innan, under eller efter själva kraschen. Eller själva brottet då. Jag misstänker att det här är ett brott och inte en olycka. Om du lägger märke till också de här fordonen som är nere vid sidan av vägbanan. Jag ska återkomma till den här lilla sidovägen som är en grusväg som går ut med vägen där det är sådana delar och bilvrak eller vad som helst väldigt enkelt skulle kunna transporteras dit utan att ens störa trafiken och sen iscensätta en så kallad olycka med en rökbomb och lite vad som helst. Jag vill bara öppna upp för den möjligheten. Här har vi från
en annan vinkel. Alltså, vad är det här för fordon, den här orangea? Är det... Ja, det ser ut som en containerfordon som kan samla upp rester eller skräp eller någonting sånt där. Men är det inte en ganska avancerad sak? Jag vet inte vad det är för lyftanordning. Jag har själv inte sett någon sån förut. Är det vanligt att man ställer upp såna här container, alltså nästan som grejer på en olycksplats? Jag har aldrig varit med om det, men jag kan tänka mig att de vill samla bevis och allting ska föras ihop tillsammans då. Annars så har man ju bärningsbilar som man drar upp fordonen på om de ska in till teknisk bevisning då. Mm. Om det är så att det finns så många bitar, delar som är spridda, så kanske man vill ha allting samlat på samma ställe och därför väljer man en container. Men du har ju också längst ut till höger där polispersonal eller någon personal i vita kläder, stil som från en brottsplats. Ja, just det. Precis. Är det vanligt på en vanlig olycksplats? Nej, inte på en olycksplats. Utan det är men en brottsplats. Ja, yes. Brottsplats. Ja, alltså vad det gäller till exempel grova brott som mord och annat, då har man sådana här direkt för att inte kontaminera platsen. Och där har du också det här vita tältet som är bakom dem, som är standard också på sådana här när de gör brottstekniska platsundersökningar. Precis, och då är den officiella benämningen, etiketten om att det är olycka, det motsätter sig ju ifrån att man har brottsplatstekniker med vita dräkter och tält. Då här syns det ju som att de har helt klart en brottsmisstanke här. Och vad jag förstår så finns det två stycken utredningar. En som utreder själva trafikolyckan då, i och med att det är en polisman som är involverad. Men sen finns det också en utredning som NOA har gjort, den svenska typ FBI. De har gjort en sådan utredning på mord. Och det tycker jag är väldigt vettigt att man har börjat där, för då får man helt andra tillgångar till juridiska muskler där man kan skapa utrymme för telefonavlyssning och masttömningar, och man kan beslagta fordon och annat för att söka bevis då. Så det här finns det mycket större muskler då. När man definierar det till ett mord. Conny, hur vanligt är det att man inte publicerar identiteten på de här polismännen när något sånt här händer? Nu har ju Sveriges poliskår samlats och de har gjort sådana här manifesteringar för de här poliserna och visat sitt stöd och sin sorg och bestörtning och så vidare. Men här, jag har inte kunnat hitta någonting om vilka de påstås vara eller någonting. Är det vanligt eller ovanligt? De här livvakterna, de har ju en speciell skyddad identitet för att motståndarna inte ska kunna komma åt dem. Komma åt dem och komma åt skyddspersonen då. Så de har en extra hög säkerhet då. Det är samma sak med Säpos livvakter också. De har ju, och nationella insatsstyrkan och viss annan personal då. De har en hemlig identitet. Och det är samma efter döden, efter att de har avlidit? Ja, alltså många fall där det inte är sådana skyddade personer, till exempel i samband med Alexander och morden på de här poliserna, då var det ju uppenbart hur tydlig man var med vilka det var poliser, vad de hette och vilken bakgrund. Och han intervjuade ju deras föräldrar och släktingar och sådana saker. Så det är väl lite olika där, men jag vet att vad det gäller de här personskyddsväktaren och personskyddspoliserna, där har man en väldigt hög sekretess.
Ja, här har du dina spår igen. Det känns precis som att jag vet inte hur många hjul är det på ett fordon egentligen. Nej, precis. Jag vet inte om du har någon bild från den här andra vinkeln som ser mera rak ut. Ja, jag kommer dit. Du kommer dit, ja. För då tänkte jag skulle berätta hur jag spårat de här hjulspåren. Och då finns det en intressant tanke på hur fordonet kanske har blivit övertagen, fjärrstyrd. Men tycker du att de här bromsspåren, är det någon form av logik i dem? Alltså hur, vi har ju fyra spår parallellt med varandra. Hur kan ett fordon ens göra så? Nej, det går inte. Den här bilden gör att de här bromsspåren ser ut som att de har nästan 90 grader i färdriktningen. Men i en annan bild så är det ungefär 45 grader. Och det är ju mera rimligt, så att säga. Ja, men samtidigt kan det bara en sån sak som vi har fyra olika däckspår här. Mm. Ser du det? Ja, jag ser det. Hur kan ett fordon ens göra så? Eller kan det här vara... Alltså det är frågan om vilket spår tillhör vilket fordon. Om det finns flera fordon på plats som har skapat det här. Annars är det här ett typiskt ett sladdspår eller att man har börjat komma med bredsidan eller något liknande. Men jag skulle vilja komma till det, till den andra bilden där sen. Mm. Här är vi ju en lite närmare bild på det som ligger kvar där. Mm. Är det där Range Rover-fälgar? Känner du till det? Jag tycker att det ser ut som Range Rover-fälgar. Jag är inte någon expert på Range Rover, men det ser ut som det. Okej. Okay. Mm. Här är vi ju mer på det du pratar om. Ja, just det. Precis. Det här är ju... Enorm skillnad. Det är mot journalisternas bilder. Och det här är ju taget av en lastbilschaufför som åker dagligdags på den här sträckan. Och han har ju också tyckt att det här verkar ju väldigt märkligt, det här att det här skulle ske en trafikolycka. Och här ser du att det är 45 grader. Ja. Det är från två olika håll har jag för mig, de här bilderna. Den högra bilden är ju skyddsvaktsbilens färdväg. Och den vänstra bilden är ju från lastbilens perspektiv då, som åker då norrgående. Men är det inte väldigt konstigt att att lastbilschauffören inte ens har hunnit bara trampa på bromsen överhuvudtaget? Att det borde vara någon form av bromsspår, tycker jag, i lastbilens riktning. Jag menar, det är 18 hjul på en sån här som ibland... Ja, precis. Exakt. Och sen också, om man tittar ut till höger där branden ska ha varit. Jag har svårt att se att det är... Om man tittar på den högra bilden, jag har studerat den här ganska noga, de här spåren, så ser vi att bromsspåret har redan fått en riktning 45 grader åt vänster. Vilket innebär ju att fordonet bromsar när det redan är ur riktning. Så någonting har hänt innan, så alltså en riktningsförändring, en sväng har skett innan bromsen. Så vad är det som gör att fordonet viker av 45 grader i färdriktningen, och med vittnenas då iakttagelse i 150-160 km i timmen, det är ju ganska stor sväng ändå. Så svängen kommer först, bromsen kommer sen, och den fortsätter ganska rakt mot mittremsan där. Och stor del av det här, det låsta hjul. Och ser man mot slutet där borta innan mittremsan, då framträder även framdäcket som att den har börjat svänga. Och då undrar jag, hur kommer det sig att fordonet först får en 45 grader vinkel, sen kommer bromsen, och sen när bilen kommer vid mittremsan, då börjar det komma en slags motåtgärd, en svängning åt vänster. Varför reagerar inte föraren med att svänga tillbaka? Häva den här 45-gradiga vänster
vinkeln. Utan han väljer att bromsa istället för att vrida tillbaka, häva den här vinkeln. Det tycker jag verkligen är intressant. Det här går ju inte hand i hand med en skicklig bilförare, skulle jag vilja påstå. Jag saknar och sen, reaktioner i ratten. Om du tittar på bilen till höger också, om man pratar om en Range Rover är en relativt stor bil. Mm. Avståndet mellan däcken, axelbredden, jag tycker är väldigt smalt alltså. Det skulle mer passa in på en liten Fiat än på en stor Range Rover. Mm. Jo, utifrån den här bilden så ser det väldigt smalt ut. Sen vet jag, det är ju svårt att utifrån en bild avgöra alltid. Vi vet ju från de förra bilderna som var väldigt kurviga. Men jag tycker också att det ser smalt ut. Jag har också tänkt på det. Alltså om du tittar på bredden på en körfil, du ser bilen lite längre fram. En vanlig bil fyller ju upp lite drygt hälften. Mm. Så att det, för mig ser det nästan ut som en stor cykelkärra. Alltså jag kommer ju från en värld där jag måste ifrågasätta så mycket av de här grejerna, eftersom jag har sett många sådana här påstådda händelser som inte är vad de säger sig vara, utan att det är en del av en operation där vi luras och tror på någonting som de vill att vi ska tro på. Så det är därför som jag tycker om att titta på detaljer och bara peka ut och säga vad är det där, vad är det där, vad är det där. Ja, men det är så vi måste också undersöka. Och även de mest fantasifulla och kreativa scenarierna måste man alltid undersöka. För vi vet inte, vi kan inte utgå från oss själva, utan vi måste utgå från vad spåren berättar. Och när vi också iakttar spåren, som du säger, så ser vi ju faktiskt att det kan ske på flera alternativa sätt. Om spåren nu är smala, så kan vi undersöka vilket fordon som har det så smalt. Mm. Om fordonet har ABS-bromsar, hur blir bromsspårna då? Om det finns då en, i det här fallet, ingen reaktion från föraren, trots att han är på väg mot mitträndan. Varför reagerar han inte när han är en välutbildad, tränad, avancerad bilförare? Hur kommer det sig att han åker 160 km i timmen och helt plötsligt så vinklas bilen 45 grader mot mittremsan och då bromsar han? Och inte vänder tillbaka. Och tittar man då även på spåret här, vad som händer på andra sidan, alltså på den vänstra bilden, när han kommer över på lastbilens sida, så ser man att vänstersvängen fortsätter. Det vill säga att när polisfordonet kommer över mittremsan på det motsatta körfältet, då ökar svängningen till vänster. Och jag fattar inte hur det kan komma sig att då svängs det till vänster. Och funderar man på det här med att om ratten på något sätt har låst sig och att föraren inte kan styra över ratten i den här höga hastigheten, så och att fordonet är på väg till den här lastbilen, så innebär det ju att lastbilen kommer komma längre fram vid krocktillfället. Och finns det en avsiktlig styrning av det här fordonet, det vill säga att det kan bli en fjärrstyrning av det här fordonet, så blir det så att lastbilen kommer komma längre fram, alltså längre till vänster. Och för att polisfordonet ska kunna träffa, så måste fordonet kompensera det med liten vänstersväng. Och det är därför jag misstänker att det här polisfordonet kanske är fjärrstyrt. Mm. Det vill säga att bromsen gör att lastbilen kommer längre fram, alltså mer till vänster om polisbilen. Vilket gör att polisbilen måste kompensera för att träffa lastbilen. Måste den köra mer åt vänster för att det ska bli full träff. Mm. Och ser man då bromsspårna, så är bromsspåren till och med under lastbilen. Alltså det är en sån himla hög kraft. Trots att det är, jag vet inte om man ska bedöma det till 40-50 meter bromssträcka. Trots att det är sån lång bromssträcka, så är kraften så enorm, så att den här polisbilen då åker under lastbilen, och lastbilen åker långt ut i väggrenen, kanske 5-10 meter bort. Så här handlar det om enorma hastigheter utifrån de här bromsspårna. Och det handlar om
en så att säga, helt likgiltig rattutslagning. Snarare så att rattutslagningen söker kontakt med den här lastbilen. Den kompenserar på grund av det. Det kan ju vara så att om det är en fjärrstyrning så kan det vara så att polismannen som kör, bilförare, han har tillgång till bromsen men inte styrningen. Mm. Och därmed så förändras ju själva träffpunkten. Det är ju inte första gången nu på de senare åren att bilar har antingen att det har pajat det digitala systemet eller att de har tagits över. Det gäller ju flygplan också tyvärr. Så yeah. Det är det som är väldigt obehagligt. Ju mer digitalt saker och ting blir, desto mer kan det också hackas och tas över. Range Rover har ju på YouTube en av sina tekniker. När du köper en Range Rover så kan du fjärrstyra din Range Rover. Om du är ute i svår terräng som den här videon visar så har du en egenskap att du kan kliva ut din Range Rover. Ta din fjärrkontroll så kan du styra din Range Rover över hinder. Om det nu ska vara riskabelt för dig själv att själv sitta i den. Så de säljer den kunskapen, den tekniken redan till en Range Rover-ägare. Så det finns dokumenterat att Range Rover, den kan man redan fjärrstyra. Och jag pratade med en annan vän vars syster hade träffat på en polisbil som har kört av vägen för ett år sedan. Jag tror att det var i södra delen av Sverige också. Och de stannade och de pratade med den här polismannen och hur har det gått? Och det första den här polismannen säger så att jag tappar kontrollen över bilen. Bilen svarar inte. Oh, den kör sin egen väg. Ja, så det bekräftar att det har skett någonting tidigare. Att man prövar och man kan liksom ta över de här moderna fordonen. Så därför ska jag misstänka mord vid fjärrstyrning. Och för att kunna utesluta till exempel annat ska man då tänka sig mer kreativ om det kan vara ett självmord. Att den här föraren vill ta sitt eget liv. Varför då skulle han bromsa? Det tar ju bort själva beviset på att det är självmord. Och skulle man säga att det var en terrorattack? Ja, då saknar vi någon som tar på sig det. Så för mig utesluter också olyckan. För att de här däckerna, tidigt så sa man ju då inom media och poliserna sa det också. Presstalsmannen pratar om olycka och de undersöker däcksprängning. Vilket är omöjligt i princip för att det här är ju punkteringsfria däck som de har. Och därmed kan man också utesluta, säger jag, olycka. Mm. Så för mig är det starkaste misstanken, det är mord. Skulle jag säga. Antingen prejning eller fjärrstyrning. Det skulle jag misstänka. Utifrån de bilder jag ser, utifrån den lilla information jag har fått. Men om det var en träning, skulle du inte se däckspår från den andra bilen som har eventuellt kört in i sidan på den eller att de har fightats eller på något sätt? En Range Rover är inte någon liten lätt sak som man bara kan putta av vägen hur som helst. No. Där är också, men då borde men... ju... Då borde ju den som prejar bilen, den borde ju ha legat i höger körfält och då att de prejade livvaktsbilen över på vänster sida och in i räcket. Men vi ser ju att på den högra bilen här att däckspåren börjar på höger sida. Det finns en avancerad teknik som heter fishtail eller pit maneuver. Du menar när du kör in vänster bak för att liksom tippa den? Exakt. Och det man gör är att man får bakvagnen att lyfta lite grann och komma ur balans. Och då kan man få en ganska skarp vinkling på färdriktningen. Mm. Och det är en ganska lätt knuff egentligen. För kontaktytan som fordonet har, det är inte större än en handflata egentligen. Mm. Så det är en ganska liten yta som däcket och fordonet har kontakt med asfalten. Och så får man en liten touch på själva baksidan här. Boom. Så får man lätt en sväng. Och i den här höga farten så blir det katastrof. Mm. Men då blir det oftast en sladd.
Och då får man ett sladdspår. Och jag ser inte riktigt sladdspår. Men det skulle kunna vara en form av prejning också. Där man ska klappa till baksidan. Ja. Conny, om du tittar på bilden till vänster. Mm. En sak som jag tycker är lite märkligt är att de här spåren, de bara fortsätter helt som om ingenting har hänt genom räcket och ut på andra sidan utan att ändra sig på någonting. Där jag tycker att kraften från räcket borde ha, du vet, om det tar lite snett i fronten där, borde ha kastat fordonet lite ur den riktningen och kanske komma ut mer på bredden eller så emot svarande körfält. Här ser vi inte alls det, utan det ser ut som att de har bara kört rakt över. Truffade rittan hej. Ja. Och sen, som du säger också, här är ju någon som, om de här spåren är på riktigt, för jag är ju där jag har ju sett sådana här platser där man har målat lite, att det inte ens är riktigt utan det har målats dit. Men om det nu är spåren från den riktiga olycksplatsen, så är det ju helt klart, det går ju helt emot en utbildad livvakt med hans träning att sikta in sig på mötande trafik. Tvärtom, han skulle göra allt för att stanna kvar på andra sidan. Yeah. Han skulle absolut inte bromsa på det sättet och hålla kvar bromsen. För det här är ju någon som har panik som bara står på bromsen ända tills det smäller. Istället för en erfaren person som frikopplar och rattar och tar sig ur situationen på bästa möjliga sätt. Alltså. Och jag tycker också att när man tittar på vänster sida, det är väldigt lite skador på asfalten också på sidan av vägen. När man ser i vanliga fall en bilolycka, när det verkligen har varit frontalkollision, då är ju asfalten uppskrapad man ser att någonting har hänt, speciellt om den har fattat eld och så också. Men jag tycker här ser man så gott som ingenting. Nej, jag tror att det är så att den här polisbilen då har kommit i sån hög fart så att den har kastat lastbilen 5-8 meter ut från vägen och där börjar den brinna. Jag tror att det är där det sker. Och jag ser också att det är bitvisa små prickar av form av ABS-bromsar från den här lastbilen. Det skulle kunna vara det. Att jag tror att den här lastbilschauffören har knappt hunnit reagera för det gick så fort. Om det nu är den rätta liksom, bromsspåren om det är från det här spåret. Då. Om du tittar på bilden till höger, de bromsspåren som ju går i en vinkel in mot räcket, så tycker du om vi jämför med den bilden vi såg tidigare där det var nästan 90 grader? Ja. Och med fyra spår, ser det ut som samma? Nej, de ser ju helt olika ut, speciellt vinkeln. Här är 45 grader vinkeln, men den andra från medierna, där ser det som 90 grader. Men där är ju där telelän, alltså vad heter det? Att det kan göra en viss skillnad. Så precis. Vi behöver hålla det öppet. Här i alla fall, här är stället för olycksplatsen. Mm. Och om du tittar längst upp här, ser du min mus här? Jajamän. Okej, så här är ju som en grusväg som går. Mm. Och det är exakt här olyckan inträffade. Här tar den här vägen slut, den här grusvägen. Så jag zoomar in lite, ser du? Det här är exakt där olyckan inträffar. Och om man nu skulle vilja arrangera en sån här grej, så är det ju väldigt smidigt att välja en plats där det finns en parallell väg där man kan ta sig in och ut som man vill utan att hindra trafiken, utan att någon egentligen lägger märke till vad man håller på med om man kommer dit med en bärgningsbil och ställer om några bilvrak eller om man boxerar bort saker och ting. Jag vill bara påpeka att det där är ganska av nytta, och den grusvägen går tillbaka in i Markaryd, in i industriområdet där, så man kan väldigt lätt och obemärkt köra ut och göra saker via den vägen där. Men än en gång, det är ingen kurva. Det är ingen kurva. Nej. Det där är en raksträcka. Jajamän. Och det är ljust och det är torr väglag.
och det är frisikt. Och jag, en kilometer innan den här kraschplatsen, så finns det, alltså norr om platsen där polisbilen har passerat, där finns det en bro som går över. Och jag tittar på den och den skulle vara väldigt bra utifrån en observationsplats. Att man har kanske rekat den här platsen för det här angreppet. Och då kan man från den bron se och ha bra kontroll över. Jag tror att är det ett mord så har man förberett den här platsen så långt tidigare. Man har tittat ut den här platsen och man har bra spaningsmöjligheter och se när fordon kommer. Mycket, mycket bra observation. Jag har själv sett den här bron, men jag har inte tänkt tanken, så tack för den. Mm. Den där är, ja, för den är också, det är frisikt ända från bron fram till där det hände. Och långt innan också. Okej. Okay. Mm. Nej, jag, nu stackars Norman Korkis, det är inte min mening att peka ut någon oskyldig här. Men när jag tittar på sådana här operationer så är det väldigt ofta vittnen och folk som blir intervjuade är del av operationen. Det är handplockade personer som ofta har en väldigt liten profil på sociala medier, åtminstone på Facebook där man ofta använder. Och där namnen på de här individerna är ofta jätte, alltså nästan som ett skämt, att, det är, att man indirekt nästan visar oss att kom igen, fatta, som många har sexuella anläggningar, så jag kan dra upp några som bend over, Annie dick on ass, huge dick in sun, vad har vi fler, det är mycket Cox, alltså om man nu är, det är Joe Cox, det är Ray Cockburn. Det är väldigt ofta så är det såna här grejer. Och nu dyker den här mannen upp som vittne. Än en gång, jag vill absolut inte peka ut honom som bara är inblandad. Jag vill bara påpeka det här i alla fall. Och han heter Norman Korkis. Och jag vet ju att vi bor i ett land där Norge är grannland och där många tycker om att dra skämt om hur slut de är i huvudet. Och Norman Korkis låter ju nästan som korkad norman. Jag vet inte, men också han har liksom bara tre vänner och sen har han den här profilbilden. Devil used to be God's angels that fell from the top. Det är den bilden. Jag tycker det är en lite konstig bild. Alltså. Jag bara pekar ut det. Och sen skulle jag också vilja säga att vid såna här platser, när man har iscensatt någonting, så behövs det ofta, precis som en filminspelning, lastbilar eller vans som åker dit med rekvisita, vad som än behövs. Och de här, det är ofta vita lastbilar eller vita vans som då har allt ifrån pyrotechnics, jag vet inte riktigt vad det heter, rökbomb, uniformer, det beror helt på vad som behövs, eller ljusutrustning eller vad det än är. Och den bilen som står närmast den här olyckan, den här vita vanen, är ägd av ett företag i Malmö som håller på just med scenmontage och mässutrustning och sådana som skulle kunna vara del i det. Jag menar, det här är ett av de absolut närmaste fordonen här. Jag tror att den här BMW:n är Norman Korkis som står där för att han jobbar på BMW och så. Men han säger lite konstiga saker här, den kära Norman här, för att vad han säger är, han kom precis bakom, så han såg smällen, hur bilen kom över och lastbilen försökte värja. Och det väja och det gick inte och det sa bara pang och boom. Så han blir chockad, hoppar ut ur bilen och försöker ta sig in i den här livvaktsbilen. Men det han ser att de har det är slut, att de är redan döda. Så han tar sig därifrån och försöker istället då hjälpa ut lastbilschauffören. Vilket han också lyckas göra med hjälp av ambulanspersonalen, säger han. Vilket vill säga, som jag hör hans story, om han kom precis när det small, han springer fram till bilen, sen springer han till lastbilen och då är ambulansen redan på plats med personal. Det är väldigt snabbt alltså. Mm. Tycker inte du att det känns väldigt... Om inte ambulansen åker och blir vittne till olyckan, så är det väldigt snabbt alltså. Mm. Det kan ju vara i och för sig vara så att hans tidsuppfattning är ju väldigt skev när han själv är i en traumasituation då.
Jag vet ju att människor på brottsplatsen kan vara så aggressiva på grund av att de är så rädda. För att hela deras trauma gör att de tappar omdömet. Jag vet inte om det kan vara så. Men hur lång tid tror du det skulle ta i vanliga fall vid en trafikolycka på E4? I och för sig det är nära Markaryd. Men vore inte 5-10 minuter en ganska trolig tid? Ja, absolut. Vilket man, om han springer direkt från livvaktsbilen när han ser att det finns ingenting att göra för dem och till lastbilen och försöker ta ut honom. Ja, om det är så är det ju alldeles för snabbt för ambulans ska komma. Om de inte har passerat på vägen och som du säger, blir vittne också till det här. Jag vet inte var ambulansstationen kan ligga, om det ligger i Markaryd eller det är Småland det här. Det kan vara långa avstånd också i Småland. Men det låter ju väldigt snabbt i alla fall. Ja. För snabbt, skulle jag säga. Och så har vi då där om, och jag vill inte peka ut underbara Stina Dabrowski, jag älskar henne, det är absolut inte min mening att misstänkliggöra saker. Jag bara påpekar detaljer som är lite, ja vad ska man säga, men ofta när sådana här operationer iscensätts så behöver man också folk inom filmbranschen eller med erfarenhet av att iscensätta en scen, iscensätta vad som en illusion kan man säga. Och där är det ofta där man då använder sig av folk inom filmbranschen, media, ibland också tv-producenter och så har hänt i andra länder där de är med som regissörer nästan på plats. Och här då sägs att Lars Vilks hade precis kommit från Stockholm där han hade och lämnat över en tavla till vännen och tv-profilen Stina Dabrowski och hennes make Kjell Dabrowski som båda två är producenter för tv. Så ja, vad kan jag säga? Jag vill bara poka. Och här är hans alltså vad är det? Han blir filmad konstinstallationen. Ja, det är en konstinstallation med blåljus och hela shabanget. Bara det är precis innan han åker iväg va? Det är ju samma dag tror jag. Ja. Och så, man kan ju undra om det här är ironi på något vis att de sätter honom i den här bilen, den här installationen som ska föreställa polisbil som voltar. Alltså jag tycker det är lite bizarrt, alltså det är lite konstigt. Och sen då, vad som sen händer är ju att Lars Vilks nu blir mer och mer som en helig person som offrade sitt liv för yttrandefrihet och så vidare. Där jag skulle vilja påstå att var det verkligen det han gjorde? Jag menar han förelämpade en hel religion genom att rita karikatyrer av deras heliga person. Är det yttrandefrihet som yttrandefrihet bör försvaras? Eller är det att skapa konflikt genom att gå in på sådana här väldigt, väldigt känsliga områden när man redan är i en situation där länder är fientligt inställda till invandrare och religionen, islam och så vidare. Jag tycker inte det är speciellt känsligt i alla fall och jag vet inte om jag tycker att det här är att hylla vad gäller yttrandefrihet. Jag tycker yttrandefrihet borde väl vara i så fall att personer som står upp för sanning inte blir censurerade, vilket är fallet just nu där man till och med stänger ner bokmässor och allt möjligt. Ja, och, men nu säger man här att Lars Vilk offrade sitt liv när han tecknade Mohammed som en rondellhund. Och nu så var det en politiker, Hanif Bali, som föreslår att man ska ställa hans rondellhund vid olycksplatsen. Och sen är det lite roligt att han heter Bali också eftersom jag är på Bali. Men, ja, men det är som men du säger, det är snarare polarisering som skapas här. Och om det kan vara ett syfte att polarisera krafterna här nu mellan svenskar och muslimer så kan ju det vara ett syfte. Ja, och precis efter att det hände så ska det ha hållits då ett internationellt forum vad gäller förintelsen och antisemitgrejen just i Malmö av alla ställen där man har bjudit in
representanter från mer än 50 olika länder för att delta i den här Holocaust Remembrance. Jag vet inte om det blev inställt eller om det, för jag har inte kunnat hitta någonting. Deras hemsida borde ju vara väldigt, väldigt avancerad, men den funkar inte när jag testade den. Jag kollade på det igår faktiskt, och du var ju flera olika stora ledare från olika delar av världen som har kommit, och det var jättestort säkerhetspådrag, och även vår statsminister var ju där såklart. Ja. Mm. Ja du, Conny. Ja. Vi ska se här om du dyker upp här. Yes. Var är du någonstans? Där är du. Där är jag. Ja, Conny, vad kan man dra för slutsats av det här? Jag blir verkligen... Om man går på känslan, man börjar med känsla, för som jag ser att när vi utvecklar vår egen sanning så känner vi också frekvensen av sanning. Och sanning har alltid högre frekvens än lögnen. Och det första jag kände det var så att det här stämmer inte, det är inte en olycka. Och sen utifrån det så har jag, precis som du, undersökt detaljer. Och bekräftat och uteslutit vilken möjlighet det kan vara. Och utifrån de här få bevisen som är framlagt i form av bilder och vittnen, så har jag väldigt svårt att se att det här är en olycka. Jag skulle snarare säga att det stärker bara misstankar om mord. Med tanke på den hotbild som har varit tidigare och på de krafter som finns och de intentioner att vilja polarisera också, så skulle jag absolut säga att misstankar om mord är mycket starkare än en olycka. Och det är väl därför också NOA har bestämt sig att utreda det här till ett mord. Och risken är väl att det blir som en Estonia, att det är bogvisiret som man skyller på. Att hastigheten här gjorde väl att någonting blev fel på den här bilen. Så att något Range Rovers egna bogvisir, ursäkta att jag ironiserar nu, men det är väl samma form av mörkläggning. Finns det risk för att det blir även här? Så därför är det så viktigt att det arbete du gör, Ole, att du väcker människor att börja undersöka själv och ställa de riktiga, viktiga frågorna och undersöka. För att människor blir allt mer vakna nu. Och jag satt häromdagen på en grillkiosk, och bredvid mig så satt det tre hantverkare. Och de satt och skakade på huvudet och kliade sina nackar och sa, prata högt och öppet om den här så kallade olyckan. Att de fick inte det här stämma. Så det här väcker människor idag. Istället för att som tidigare så viftade människor bort och trodde på tidningen. Men idag har människor blivit mer medvetna. Mer intresserade på att ta reda på sanning. För människor vill inte leva i lögn längre. Och det är så glädjande. Och ditt arbete, Ole, tillsammans med många av kollegorna till dig. Och tillsammans med folket här i Sverige. Vi ökar vår medvetenhet, för vi vill inte leva i lögn, vi vill leva i sanning. Och ju mer sådana här operationer pågår, ju mer vaknar folket. Ja, jag vill tacka för ditt mod också, Conny, att göra det här. Jag vet att det här är inte helt behagligt att peka ut sådana grejer, speciellt i en sån här känslig sak och med ett eventuellt dödsfall eller tre dödsfall med anhöriga och så vidare. Det är än en gång absolut inte min mening att strösa allt i såret. Men jag tycker att det är så många märkliga grejer runt det här som gör att, vi, precis som du säger, jag skulle vilja påstå den officiella storyn, absolut inte. Absolut inte. Däck, explosion på däck som inte kan explodera. Vajerräcken som inte fungerar som de ska. Bromsspår som inte passar in överhuvudtaget, kurvor där det inte ska finnas kurvor, delar av, jag menar, det, och sen alla de här boxarna som liksom blir förkryssade som skulle kunna tyda på att det är iscensatt. Och i så fall återstår ju frågan här, tycker jag, okej, om vi säger så här att den officiella storyn är absolut bullshit, då är ju så här också. Varför har det iscensatts och vem är det som tjänar på det? Det är ju hela tiden den cui bono och den gamla romerska frågan. Vem tjänar på det här? Och i det här fallet, om vi tar lite olika alternativ. Så det finns ju scenariot att någon utländsk säkerhetstjänst skulle kunna komma in
och ta över bilen, sabotera. Det är inte första gången i världshistorien det har hänt. Jag menar, man behöver bara titta på Hollywood. Det är ju sånt som händer till vardags. Och det kan också hända i verkligheten. Så där är ju en möjlighet att en utländsk säkerhetstjänst eller något sånt där har ansett att okej, vi kanske kan få igång invandrarhat, vi kan få igång hela den här grejen om vi iscensätter det här. Och att vi har riktiga dödsfall, Lars Vilks avled i den här, båda poliserna avled. Bara det skulle jag vilja påstå, tre stycken i samma bil, i en bil med de säkerhetskraven som är. Bara den är ju ganska drastisk, tycker jag. Så jag, där är alternativ ett. Alternativ två, att det är iscensatt från svensk sida med folk på insidan som har tillgång till de här fordonen, som har tillgång till brottsutredningen, som har tillgång till brottsplatsen, som också agerar utifrån. Är du med mig fortfarande? Det känns som att absolut. Du ser oss där. Där är du. Som agerar utifrån den agendan som jag skulle vilja påstå är igång för full fart i Sverige just nu, som är att du vet vem Edward Bernays var, han mästerhjärnan bakom hur att använda eller förvränga psykologin hos befolkningen för att få dem att göra en viss inriktning. Han är också den som hela den moderna marknadsföringens gudfader, kan man säga. Men vad han sa var hela tiden, vanlig marknadsföring tyckte han var vulgär. Utan vad man istället för att säga att jag vill sälja korv här, så här ser en korv ut, äten. Nej, vad du gör är att han säger att du skapar en atmosfär som då skapar ett behov för din lösning. Och vad som Sverige har utsatts för under en längre tid är en atmosfär av skräck, av rädsla, av intrycket av att svensken är omgiven av brott och våldtäkt och halshuggningar och terrorattacker och allt möjligt sådant. Där, om jag har rätt, då skulle jag vilja påstå att en extremt stor procentdel av de här fallen är inte ens på riktigt. Många av de här explosionerna, Malmö är väldigt centralt i den här, Malmö, Göteborg, Stockholm. Många av de här är iscensatta för att skapa ett problem där folk tänker, herregud, vi behöver skydd, och inkommer drönare, inkommer ditten, inkommer datten, mer och mer att man lägger, polisen blir mer och mer militariserad, vanliga hedliga poliser skjuts åt sidan, inkommer unga lättpåverkade individer som man kan styra lättare, och vad som egentligen är igång är att man är igång och tar över det här underbart vackra landet med psykologisk krigsföring, där det ingår sådana här operationer där man avledningsmanövrar. För det är också så här, det här kan vara en gigantisk avledningsmanöver just nu. När andra saker är igång så säger man boom över här. Och då alla tittar åt vänster, men vad försiggår åt höger? Vi är ju mitt i en gigantisk global operation som heter covid. Där Sverige också är en av nyckelrollerna via familjen Wallenberg, bland annat Ericsson, 5G, Investor, ABB, alla de här samhällsstörningarna som MSB är igång och tränar. Vad håller de på med? Håller de på med? Operation Ringfrost, alla de här bombningarna, påstådda bombningarna där man skjuter sönder eller spränger sönder entrédörrar och lagerlokaler. Och vad är det? Det är att skapa en atmosfär av skräck, av rädsla, så att den vanliga personen just bara ger upp och vågar inte stå upp och blir så här bara. Så när en sån här grej då händer, om vi då säger att okej, om det skulle vara ett inside job, då pratar jag om att då skulle det vara Noah, säkerhetspolisen, eller i de banorna som har iscensatt det här. De har fått order uppifrån. Ja, vi behöver det här. Vi behöver en avledningsmanöver. Vi behöver... Okej, så hur gör vi det? Vi tar hjälp av folk som kan iscensätta det här, stilproducenter, till vi använder oss av... Ja, grej. Men det de behöver vara är i fullständig kontroll av de inblandade, i det här fallet livvakterna, följebilen, fordonet, brottsplatsen, bevisföringen,
alla dör. Det är väldigt, väldigt smidigt att alla dör. Då behöver de inte ha några som tas in för förhör, som kan avslöja någonting. Alltid. Så har man iscensatt det, är det rent av så här att man har stängt av E4 och sagt att det har hänt en olycka som gör att man dirigerar trafiken runt omkring. Vilket gör att man under den tiden så kan man måla de här svarta ränderna på asfalten och säga här hände det. Det var här det hände. Där man egentligen, där de bilderna vi ser där det är en skarp kurva. Där det är allt möjligt skit och bröt och grej. Det är på någon avsides snutt av en större väg som det finns gott om i Sverige. Till och med vid vägbyggen och allt möjligt. Man kan hitta den där bakgrunden kan vara vad som helst. Det finns ingenting där man riktigt kan ta på och säga, där är det. Och sen har du en handfull bilar. Hur många bilar ser vi på den här brottsplatsen? Inte är det många. Det är liksom 20-30 bilar. Lastbilar, personbilar. Ja, standard vid en vanlig filminspelning. Och sen så sätter man ihop någonting som ser väldigt dramatiskt ut. Men som inte stämmer med den andra bilden för att man är slarvig och att man inte har skött det ordentligt. Men där, det är alternativ två. Jag skulle vilja påstå att det alternativet tror jag är ganska troligt. Alltså. Beroende på också vad som sprids ut till media direkt bara. Så är det en olycka. Så är det en däcksexplosion. Så är det, vad hände? Så snabbt kom det. Istället för som du säger, man skulle säga, vi har ingen aning. Vi har ingen aning. Det här borde inte ha kunnat hända. Vi måste verkligen sätta oss in i detaljerna innan vi kan uttala oss. För att det här strider mot alla naturlagar. Vi har ingen aning om varför våran välutbildade personal har agerat som amatörer. Alltså vad har hänt? Plus också, om det här har hänt med en av våra livvaktsbilar. Då måste vi kolla hela skutan, du vet. Allihop. För att om den här kunnat tas över av främmande makt. Då måste vi kolla igenom alla de andra bilarna. Men det är ju eventuellt något man ser bakom kulisserna. För vem vet vad som är igång just nu? Om det är en attack utifrån, då är det ju folk som är igång just nu. Alltså, då brinner ju dasset, som de säger i Danmark. Då är det folk igång verkligen. Fast officiellt får det inte visas utåt. Vi håller det tyst. Det måste gå under radarn. Eller så är det inside job. Eller så är det muslimska terrorister som har siktat in sig, Al-Qaida, hej och ho. Nu ska vi spränga den där fan i luften en gång för alla. Men om de hade gjort det, om det hade varit en utländsk terrorattack på det här sättet, då skulle det vara mer stil som en raketgivare, alltså en bazooka, någonting som, en sån form av attack utifrån, eller en bomb, men just det här. Jag har svårt att få det att gå ihop. Ja, nu har jag ramlat på lite här. Men... Ja, men, du sätter ju också ord på det vi alla tänker och ser. Och framförallt vad vi inte ser. Vi saknar ju massa logiska följder. Vi får inte ihop helhetsbilden. Och så fort en detalj, ett litet stavfel, en liten miss någonstans, ska vi bli misstänksamma. För det blir inte riktigt... en helhet. Så är en, som du säger, en terrorattack. Ja, men då varför tar man inte på, varför skryter man inte om att nu tog vi honom? Nu tog vi den här utfästelsen på $100,000. Nu har vi gjort det. De skulle ju skryta om det. Men gör man inte, man håller tyst. Och precis som jag kan se här med Estonia. Man lägger och säger att det är en olycka på en gång. Och man mörklägger och man tystlägger hela tiden. Och jag blir lite upprörd också över att se poliser falla in i det här. Den här presstalesmannen då, som hela tiden pratar om det här. Han är säkert god och snäll på många sätt. Men att han hela tiden säger att det är en olycka och ett däckspänning. Och det här upprepas också i andra fall. Den här skjutningen, polismannen som blir skjuten i Göteborg. Då sa man också att han dog och att det var... nästan en olyckshändelse. Det var inte meningen att han skulle bli skjuten. Nej, det är ett mord. Man måste kalla saker vid sitt rätta namn. Och är det en avrättning av en polisman, då är det ett mord. Och är det en sprängning av Estonia, då är det massmord.
Saker och ting måste börja kallas för sitt rätta namn. Och så länge poliser håller på att förmildra, så gör de inte folkets tjänst. Sanningen måste tålas att talas. Annars så lever vi i ett djupt korrupt samhälle. Och det glädjer mig i denna tragedi att människor vaknar allt mera. Och de här hantverkarna jag lyssnade på grillkiosken där, hur de personligen var upprörda. För de blir berörda av att någonting stämmer inte i vårt land. Och låt oss också fortsätta vara upprörda och börja ställa frågor. Och jag hoppas också att många poliser blir upprörda för det här. Och jag pratade med en god vän som är i livvakt och sa till honom så här: du, det här kan ju bli ett arbetsmiljöproblem för dig. Ja, men vadå? Ja, men om man kan fjärrstyra ditt fordon, så är det inte du längre som styr över säkerheten. Och det tyckte han var väldigt obehagligt. Det är obehagligt. För att tar vi inte tag i det här, så har vi heller inget land snart. Det är någon annan som tar över och skapar kaos i vårt land. Vi behöver återta vårt land och återta vårt eget förnuft och egen förmåga att observera. Jag kan lära sig utav dig, Ole, att man undersöker faktiskt, ställer frågor i detaljer. Och frågorna ska kunna ställas fritt och inte censureras. Och det är en direkt följd om att du inte ens kan ställa frågor. Det vi gör nu här, det är farligt. Vi ställer frågor. Det här är farligt. Det känns i luften att det här är farligt. Så fort jag vill prata om det här så känner jag i frekvensen i rummet att det här är farliga grejer att hålla på med. Men det är därför, Conny, jag vill tacka dig för att du ställer upp på de här grejerna, i och med att med din erfarenhet, det gör det så ovärderligt att du kan komma med dina ögon och din erfarenhet som polis under så lång tid från olycksplatser, brottsplatser och allt möjligt, och bara se, det här är som vi brukar göra, det här är ju helt galet, varför gör de på detta viset, du vet, som vad var det som. Och det är ju där som jag också tycker om du säger, vad är det du säger, och utesluta. Att hitta, bekräfta och utesluta. Bekräfta och utesluta. Att utesluta är minst lika viktigt, och bara, det var inte här det hände, det var inte där det hände, det var inte där. Det är lika viktigt som att, det var där det hände. För att då kommer man in närmare och närmare och närmare, och sen där var det. För sanningen är precis som du säger. Sanningen är, jag menar, det hände något. Men vad var det som hände? Och varför de som borde vara där och göra vårat jobb? Du och jag skulle sitta och pilla oss i naveln och spela gitarr och inte ha med det här att göra. Men nu är det sköts ju inte som det ska. Och vanligt folk far illa utan att veta om det. Den här känslan av att bli strypt, det är ingen tillfällighet. Det är liksom ingen tillfällighet. Det är stora krafter som är igång och pushar vanligt folk upp i ett hörn alltså. Exakt. Så det är upp till oss att börja vakna upp och säga, vet du vad, allvarligt, jag går inte på den här skiten längre. Jag tänker bara dra undan draperiet och titta med öppna ögon, orädda ögon, och bara se, jag ser det. Nu får ni fan lägga ner. Det räcker med de här galenskaperna. Ni kan ta era stora budgetar och uniformer, jag vet inte allt. Och långa titlar. Men det räcker. Vi vanligt folk vill äta kåldorma och sås och lite köttbullar och ha det lugnt och mysigt. Istället för att se det här underbara landet bli förvandlat till ett slagfält alltså. Av idioter som är maktgalna. Och jag vet att du är så uppe i de historiska händelserna runt Gustav III. Och så, det enda man behöver göra är att öppna historieböckerna och se hur illa kan det gå. Så illa kan det gå. Och nu är vi här igen. Så det kanske vore idé att göra på ett annat sätt den här gången. Jajamän. Och det som du säger också. Folk måste börja från att titta till att börja se. Och det är väldigt stor skillnad från att titta till se. Att se är man i kontakt med de händelserna med sig själv. Och när vi ser så vet vi. Att se är att veta. Då tar vi ansvar för det vi ser. Och den som vet ska tala. Det ingår en skyldighet, en moralisk plikt av att tala det vi ser. För gör vi inte det så råkar vi alla illa ute. Det är som att
du kliver på ett fartyg men du ser att det läcker men du säger ingenting. Fartyget kommer sjunka. Det här är lika viktigt, det här är en allmän plikt för alla människor att tala om den sanning som man har. Och vet man inte, då tar man reda på det, då ställer man frågor. Folket har makten. Det måste vi komma ihåg. För att folket är det som har kraften och viljan och moralen i vårt samhälle. Inte vår ledning. Ledning ska hjälpa folket att utföra det som folket önskar. Men vi har glömt det här. Vi har tappat det. Vi har blivit för lata och för rädda. Vi har blivit skrämda till tystnad och lydnad. Och det är slut med det nu. Nu måste folket börja vakna och återta sin själsliga storhet och kraft. Det finns ingenting att vara rädd för. Det enda vi är rädda för, det är en ovisshet. Och den som gör dig rädd, den styr dig. Den som gör dig rädd, styr dig. Så sluta vara rädd. Börja leva och lev tillsammans. Återta vårt land. Halleluja till det. Jag vet att jag ser i kommentarerna att folk säger, men vill du påstå att varenda våldtäkt och varenda brott är iscensatt? Absolut inte. Vad jag säger är, kolla upp, undersök saker och ting innan ni bara tar det rakt av. Min standardfråga är det sant? Fråga nummer ett, är det sant? Jag tycker inte det är ingen orimlig fråga. Någon säger att det här har hänt. Någon säger att det har iscensatt något. Min fråga är, men Gud vad hänt om det är sant? Låt mig kolla först och sen reagera. Så absolut inte att allt är iscensatt, att allt är så, absolut inte. Men jag vill påstå att en stor del av det som vi tror är verklighet och som skrämmer oss inte är så skrämmande. Och att just det här med rädslan är det som egentligen styr oss. Att det inte är mycket av det är inte verkligt, utan det är ren psykologisk krigsföring mot oss för att få oss i en situation där vi kan bli kontrollerade. Och jag säger kontroll, det här kan ni få från mig. Bortsett från det så vill jag säga ett stort, stort tack till dig, Conny. Jag är väldigt, väldigt tacksam för att du står upp på det sätt du gör, att du har det modet att göra. Och det känns väldigt kul att göra saker tillsammans igen, tycker jag också. För jag gillar verkligen när vi spelar boll på det sättet. Och sen vill jag tacka för dem som har tittat och som kan hjälpa till. Snälla, mejla mig, Conny, kontakta oss, ge oss detaljer. Låt oss lägga det här pusslet ihop så att vi kan få en klarare bild. Och bara säga, jaha, men nu fattar jag. Nu förstår jag. För då, när vi har identifierat problemet, det är då också som vi kan komma på lösningar. För att om vi inte vet vad problemet egentligen är, då sitter vi på fel ställe. Så, vet du vad? Nu är jag väldigt hungrig, så nu tänkte jag gå och äta lite. Stort tack, Conny. Stort tack, Olle. Och jag säger till familjemedlemmar till de här poliserna, om de verkligen avled så är jag väldigt ledsen. Att det har gått på det här sättet, att ni har behövt lida i en sån här situation som jag inte tror var nödvändig, om det nu är så. Men annars så är det viktigaste av allt, det är sanningen. Sanning och frihet, det är det som gäller. Yeah. Så ha det så gott och sen hoppas jag vi ses igen. Yes. Over and out, gummisnod. Boom.